som en krok åt sidan. Och så skiftar vi. Gör samma sak. Och vi fortsätter så. Sluter ögonen. Och börjar flaxa med dina fjärrsvingar till knälen. Fortsätt där. Bakåt som en banan. Andas in när du flexar fram. Ut upp i mitten. In i åt höger. Lyfter upp i bågen, lyfter upp så vi kommer upp på balanserna, fortfarande med höfterna fram. Så sjunker nu kropp och sinne. Det påverkar oss när vi chantar mantra som det heter, sprider sig vibrationerna. Namo, namo. Arbetet den afton.